Hej på er och välkomna till en collective haul. Igår, nu kommer den här videon komma upp lite senare än när jag har filmat den. Igår i alla fall så la jag upp på story att jag hade hittat så himla fina second hand kap. Och då fick jag så mycket frågor om att folk ville att jag skulle göra en Insta-story-haul och visa upp allting. Och då tänkte jag, men då kan jag ju lika gärna ta och göra en liten haul-video. Och så kan jag visa lite andra saker som jag har plockat upp på den senaste tiden, så att säga. Nu har jag två busiga katter här också, såklart. Så det blir bland annat second hand, det blir några nya grejer, lite bikinis och sånt. Det, alltså wow. Och jag ska försöka länka i beskrivningen då. Men de second hand sakerna går ju såklart inte, men allt annat. Så, jag tycker vi sätter igång. Okej, jag tänker att vi börjar med lite smink. Jag plockade, och som sagt, det här ligger länkat i beskrivningen då. Den här mascaran, det är en av mina absolut favoritmaskarer. Nej, men den är jättebra, ger så mycket volym. Jag gör alltid så att jag lägger först en mascara med en plastborste som länger och separerar. Och sen en volymmaskara. Så att den här tipsar jag starkt. Den är grym. Så att länkar i beskrivningen. Sen, jag har jättesvårt att hitta bra concealers som får ett naturligt resultat under ögonen. Det brukar alltid få, jag vet inte, texturen blir aldrig bra där. Så nu provar jag Isadora, det är typ en brightening concealer. Och so far, I like it. Alltså den är riktigt nice, för den ger den här lite dewy looken, det ser väldigt, väldigt naturligt ut. Och den brightens the under eyes. Nej, men så att den här är jag jättenöjd över, faktiskt, så det är kul. Sen så behövde jag en ny kajal som man lägger på vattenlinjen. Den här liksom ljusar upp så att man ser piggare ut liksom. Och den exakta färgen har jag då länkat. Men Kasper! Sen så köpte jag också en såhär återfuktande läppglans typ i, alltså en magisk färg. Och den har jag på läpparna nu. Den är, alltså det är verkligen typ som, ja men ett läppbalsam med lite färg och lite glans, eller mycket glans. Den glänser jättemycket. Så att den här är också, alltså jag är jättenöjd. Hur härligt. Så att också länkad. Och sen så köpte jag en primer från Lumine. Jag har länge letat efter en blurring primer som på riktigt funkar. För alltså jag tycker att, ja, det finns jättemånga blurring primers att köpa, men jag tycker inte att de funkar. Tills jag provar den här. Jag har använt den nu under mitt smink. Och alltså det ser så bra ut. Alltså jag älskar den. Så den ligger också länkad. Alltså det ser så naturligt ut. Och den har verkligen blurrat. Så att foundationen ser helt otrolig ut. Så att kul att jag äntligen hittade en bra blurring primer. Efter många år. Och Isadora och Lumine är ju cruelty free. Så de testar inte på djur. Sen också en hudvårdsgrej. Jag fick ett pressutskick från Lyko. Och då var det lite produkter från Florence by Mills. Som jag inte hade provat tidigare. Men jag måste bara tipsa om den här. Kasper, Alfons. Jag vill inte att du biter på mig. Jag måste bara tipsa om det här. Detta är en glow peel mask. Och alltså den är helt otrolig. Alltså jag fick ett sånt himla lyster efter jag använde den här. Och ja men alltså huden blev så len. Alltså den var helt sinnessjukt len. Det var som att det fanns ingen död hud eller liksom så här plitor och ni vet det här. Ja, den här måste jag verkligen rekommendera. Så den länkar jag också. Allt som går och den kan ligga länkat. Så det var skitkul att hitta en nice mask. Jag gillar såna peel-off masker. Jag tycker att de funkar väldigt bra. Så, nu tänker jag att vi ska kika lite på vad jag hittade på second handen. Jag älskar ju second hand. Problemet är väl att under en pandemi har man inte riktigt kunnat vistas i så mycket butiker liksom. Men nu var vi där på en tid där det inte var folk typ. Så det var ju bra. Så, först hittade jag den här cardigan. Jag älskar såna här, jag tycker de är så fina. Den här är ju ljusrosa och den är ursprungligen från Lindex. Men alltså den är så fin. Och alltså alla de här plaggen jag visar nu som är från second hand, det blev sammanlagt typ 300 kronor. Vilket är helt sinnessjukt, för jag hittar hur mycket grejer som helst. Så att de kostar ungefär typ 30 kronor styck kanske. Så här var den första.
Sen hittade jag en helt magisk stickad tröja i, jag vet inte hur, den ser nu i kameran, ser den lite orange korall ut, men den är liksom cerisrosa, en sån här tight stickad, ja, jag tycker den är så fin. Sen så hittade jag 2 stycken skjortor ifrån samma märke, fast i olika färger. Och först har vi, nej men Alfons, du förstör mina byxor. Först hittade jag den här, som är mintgrön. Och den är så himla fin, och den är liksom en tygskjorta. När jag såg de här, då tänkte jag bara, hur nice att ha bara som en bikini cover-up exempelvis. Att man har den öppen, bara slänga över och sådär. Eller så kan man givetvis ha den till vardags, ni fattar ju grejen. Men det var det jag tänkte när jag såg den. Så fin. Och då fanns den också i den här fantastiska gula färgen. Och det var så kul för att jag har ju kollat på såna här i de här färgerna, fast nya, och jag har tänkt att beställa. Men nu hittar jag ju de här, så att nu behöver jag ju inte göra det. Ja, så fina. Jag hittade också en till skjorta. Fast i lite sån här typical skjortmaterial då. Och den är randig i vit och lila. Alltså den är så fin, så att den här tänkte jag också, åh, bikini cover up. Jag gör mig redo för sommar. Nej men alltså, så fin, och bara slänga över en bikini liksom. Och jag älskar att de är liksom oversized. Ja, så fint. Och sen så hittade jag ett jättefint linne. Här ser ni massa färger. Jag får lite så här 80-tals vibe av den här. Så jag tänker typ, man kan ha den till ett par slutna jeans, man kan ha den till en kjol, en vit kjol exempelvis. Ja, med massa andra färgglada accessoarer, så att den här älskar jag. Jättefin. Och sen till sist har jag en vän som jag tänkte, åh, bikini cover up. Och detta är en stickad typ t-shirt. Och den är i XL, så att den kommer bli alltså nästan typ som en klänning. Och det är den här. Och den, jag tror inte att den ser mycket ut för världen, om man ska säga, när man bara håller upp den. Men alltså det kommer bli så nice. Så alltså tänk den här, så har man den så här, och så har man sin bikini under när man är ute med båten och vill bara slänga på sig någonting. Och så har den massa fina färger då. Hur härligt! Alltså jag älskar second hand. Och sen så hittade jag någon vas och en glasbehållare att jag, som jag ska ha pasta i. Så att jag hittade så mycket nice grejer. Så det var jättekul. Nu ska jag ta och visa lite badkläder. Och det första jag har är från Monki. Och detta är en superduper fin baddräkt. Den här har jag visat på min Insta-story. Men här har vi den. Alltså den har världens finaste blommönster. Och sen så har den en fantastisk här öppen rygg. Och det är asnice, för man kan bara slänga på en kjol över det här, så är man redo att dra och bada liksom. Alltså den här kan man till och med ha som liksom en topp. Och sen så ut på slutna jeans över eller någonting. Ja, den är så fin. Och den sitter liksom bra. Jag har alltid haft svårt med baddräkter. Det är därför jag har aldrig haft någon riktigt som jag gillat. Sen, alltså jag har ju typ inte haft några bikinisar, så att jag har nu börjat köpa några liksom. Så det här är ju från Cubus. En jättefin blå färg. Jag vill ha en sån här bikini. Ni ska få se toppen. Och det är, nu ska vi se. Det är den här. Jag älskar såna här typer av bikinisar. De är så himla fina. Och den har jättebra pris. Ja, jag älskar den. Och sen så har vi en bikini från And Other Stories. Här har vi underdelen. Den är typ lite ett sånt här ruffle-aktigt material. Rutigt så. Och sen så är det en bandeau-topp till. Perfekt när man solar eller så. Jättefin, och den sitter jättebra. Jag är skitnöjd med den här. Sen så köpte jag en bikini på Gina Tricot. Och alltså, jag dog när jag såg den här. Den var så himla fin. Men alltså, jag är fortfarande helt ett stort himla frågetecken över storlekarna. För att alltså, det var så weird. Här har vi i alla fall trosorna. Och ni ser här, alltså det här magiska mönstret med rosor. Alltså den är så fin. Den är så fin. Och jag hade min vanliga storlek i nederdelen. Men nu kommer vi till överdelen. Och den är lite samma sak som den här ljusblå från Cubus. Jag tycker om den stylen. Och det är den här.
Alltså den är så himla himla fin. Ni ser här. Men alltså det sjuka var att först så provade jag min vanliga storlek, 36. Alltså den här kappen var typ på riktigt så här. Alltså det var helt sinnessjukt och allting syntes. Så att det slutade med att jag har behövt gå upp till storlek L för att inte hela härligheten ska liksom poppa ur den här. Alltså det var så konstigt, men jag fattar inte, för att omkretsen, om man ska säga, den är ingen konstighet, den är jättebra, men det är bara, jag vet inte. Jättekonstig storlek. Och sen den sista bikinin, denna är ifrån Bershka. Och det var så att de släppte en kollektion med, nu kommer jag inte ihåg vad hon heter. Se om det står. Med Bad Gal. Och det var liksom en kollektion som var totalt liksom tidigt 2000-tal inspirerad. Och jag dog. Och då var det bland annat den här bikinin. Här har vi överdelen, alltså. Den är så fin. Alltså ser ni på den? Den är helt glansig, regnbågsfärgad, långa band. Och sen så här i mitten så är det en liten sån här grej. Alltså Kasper. Alltså mina katter, jag får panik. Och sen nederdelen då. Här. Alltså den här är så äckligt snygg. Alltså jag orkar inte med mitt liv. Och så knyter man på sidorna och så har den också såna här guldgrejer. Ja, den är så himla snygg. Uff, vad jag är taggad på att bära den här. Och sen också då ifrån den kollektionen, alltså den var ju helt otrolig, den kollektionen. Alltså jag älskar ju tidigt 2000-tal, men det är så svårt att hitta sådana kläder. Så här har vi en väska. Alltså den är helt sinnessjuk. Så att den är vit, typ skinnimitation här. Och sen så är det ljust denim. Och sen så den här loggan. Alltså, den är så jobbigt snygg. Alltså, jag orkar inte. Den här har jag haft på en Instagram-bild. Och detta är typ som en liten towel-tyg nästan. Det fanns en nederdel, men jag köpte bara överdelen. Och sen så är det ett sånt silvermärke här. Ja, den är så himla snygg. Så fin. Och sen från den kollektionen så köpte jag en sån här. Den här är jättesvår att visa. Men detta är liksom en party top. Inte för att man kommer använda den någonting. Den ser ut så här. Alltså ser ni på det här? Så fin. Så att det här går liksom över så här, ni ser. Det är en sån här typ av topp. Och sen så är det en kedja som går bak på ryggen då. Alltså hur snygg. Jag bara längtar till att jag och Carl kan ha typ date nights och sånt. Så kan man ha på den här. Uff, så snygg. Och sen så från den kollektionen var det ett par jeans som är helt otroliga. Alltså, så ni har det här på mig. Jag känner mig som Britney Spears, Paris Hilton. And I love it. I love it. Så då har vi dessa ljusa, alltså skitsnygga jeans. Som har så här en straight fit. Vad heter det? Distressed jeans liksom. Älskar den här färgen. Men det som är asnice med den här, det är att det går som en kedja här. Så att den här är där bak. Och så är det, det står Bad Gal. Och sen ser är det de här som går fram. Alltså, de är så snygga. De är så snygga. Alltså det är helt sinnessjukt. Och sen det sista jag ska visa från den kollektionen, det är de här glajerna. Alltså det här är ju Paris Hilton deluxe. Ser ni på de här? Här är sidan. Nu har jag inte riktigt en outfit för det här. Men alltså, hur snygga? Alltså jag orkar inte. Det sista jag ska visa för er idag, det är från River Island. Och det är en jättefin t-shirt. Det fanns ett par shorts till. Jag köpte bara t-shirten för jag tänkte jag skulle ha det till typ en tenniskjol en bit. Och det är, hjälp, nu fick jag nog läppstift på sig. Det är den här, alltså titta vad fin. Det står R och sen ser det rutigt och sen så den här jättegulliga kragen med pärlor här. Så det var lite köp jag gjort på den senaste tiden. Jag tycker det är så kul att både blanda att man köper nya grejer, köper begagnade grejer, jag älskar det. Älskar allt, länkar allt som går i beskrivningen. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här haul-videon. Jag älskar att tipsa om kläder. Men hörni, tusen tack för att ni kollade. Ni får ta och trycka en tummen upp om ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!